Sarfo. Lite briljans. Där är det läge för Ogbo in i mitten. Här kommer Sirius. Vilken räddning av Martler. Returen då. Ogbo nickar i mål. Sirius tar ledningen. 1-0 i den 11:e minuten. Moses Ogbo. Ja, det är fint gjort av Ogbo att följa upp sitt lite mediokra avslut. Annars fick man allt med Ogbo i det här avslutet. Han tar sig in bakom. Hur han inte riktigt ineffektiv, eller han är lite ineffektiv i avsluten. Men sen följer han upp på bra sätt. Här har Gustav Nilsson. Gustav Nilsson, Skoglund hänger inte med. Nilsson håller balansen och skjuter i mål. Ja, han är farlig, Gustav Nilsson. Och så är det 1-1 i matchens 19:e minut. Ja, vad säkert han gör det. Och Skoglund hänger inte riktigt med. Och så får Falkenberg-supportarna jubla. Det blir ganska tyst här såklart på studenternas när det där... Han är lite chockartade målet kommer. Ja, det är klart att det är ett väldigt chockartat mål. Men det är ett fantastiskt fint mål. Du bör uppfatta den här ytan. Jag kommer ihåg tidigare matchen. Jag sa att de skulle söka den här ytan tidigare. När de vann bollen. Nu gör de den. Eller står de mot Rodvåg möte så missar den bollen. Eller den går fram till Gustav Nilsson. Hopkins, ah, den tappar, nu kommer Gustav Nilsson i lika läge som han hade i första. Han gjorde mål och så gör han mål igen. Den går in, Andreas Andersson är på den. Men Falkenberg tar ledning med 2-1. Och Gustav Nilsson är tvåmålsskytt i matchen. Går inte att släppa Nilsson så där. Du kan inte slarva heller i försvarsspelet på det där sättet som Sirius gör. Ja, det är riktigt bra klass. Jag tror att han säkert får revidera det där. Det här är inte en av de tre bästa. Det här är inte en bästa för Falkenberg det här året. Ja, i den tuffa konkurrensen framåt. Med förflyttet till Los Angeles. Med Beckham bland annat. Några matcher blev det där. Här är bra spelat. Kingsley, Sarfo spelar. Moses Ogbo i mål! Wow, vilket skott! Och det är 2-2. Det kommer ett kvitteringsmål. Och vilket mål sen. 4 mål i kvalmatch nummer 1 efter 64 minuter. Och han är tvåmålsskytt. Precis som Falkenbergs Nilsson så här långt i matchen. Ja, det är ett underbart fint anfall. De hade ett precis innan Sirius som också var riktigt, riktigt bra. Veder drar lite i tröjan här på Stefan Silva. I armen. Oj, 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 oj! Rött! Det är rött! Nej, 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 nej! Ja, det är möjligtvis att det är rätt, men det blir ju tungt för Falkenberg och visar rött kort på David Svensson här. Aj, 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 trotjänaren får inte spela hemma matchen i turen. Här är Ian Sirelius, skjuter och den fångar Otto Martler. Ja, den kunde styras in, men den gör inte det. Matchen slutar 2-2 inför 7100 personer på studenternas. Och vad ger det här oss Martin inför kommande match på söndag i Falkenberg? Det ger oss en väldigt, väldigt härligt dramatisk upplösning på söndag som jag verkligen ser fram emot.